för Djurgårdens del den här eftermiddagen när vi nu är igång med den tredje allsvenska matchen för de här båda lagens del. Bollen direkt upp mot Anton Liljenbäck på högerkanten för Varbergs del. Han fastnar på Elliot Check. Och fyller på med sina långa spelare där inne då i straffområdet. Joakim Lindner, en av dem som inte når den där nickskallen, men Stanisic kommer till ett avslut. Men det är ändå viktigt att slå den där bollen, för då är de tre stycken djurgårdare med två Varbergsspelare. Om man vinner andra bollen så, fast den inte går fram i första läget, så är den bra. Fin boll ut mot Niklas Bergkroth, och här då Magnus Eriksson lyfter in, och Hampus Findell gör sitt första allsvenska mål när han ger Djurgården ledningen i den 19:e minuten. 1-0 för bortalaget. Hampus Findell som ju gjorde sin första allsvenska match från start senast mot Norrköping. Bergkroth, Magnus Eriksson överlappar Niklas Bergkroth, och vad är ett avslut? Ströberg räddar returen då, kan tas undan av Albert Jupi. Var svaga på fasta situationer under förra säsongen och släppte alltså in två mål på hörnor senast mot Elfsborg. Här är Djurgårdens första hörna i matchen undan av Hampus Zachrisson, och straff. Straff för Djurgården. Ta på handen. Tittar igen, Joakim Lindner är en av flera Varbergsspelare som protesterar mot domare Fredrik Klitte. Och Vittli sätter en säkert stenhårt mitt i för 2-0 Djurgården. Fyra sina spelare nu in i straffområdet när han ska försvara sig på den här hörnan. Den är hårt skruvad, och där kommer Lindner! Han vill vara med spelarna igen, men bollen går i mål. Det är reducerat. Oliver Stanisic med sitt första allsvenska mål. Precis i slutet av den första halvleken, då får de in den så där viktiga reduceringen till slut. Aslak Vittri med frisparken skruvas. Liljenbäck rensar undan på mållinjen och undan sen också av Simovic. Kastar mot Lindner som fanns där inne i straffområdet, tror jag, men Karlsson och Jay Stanisic kan lyfta in den här då mot Tranberg. Och här då kommer avslutet. Det är en tuff satsning. Det är uppoffrande spel av Djurgården, men avslutet av Anton Liljenbäck. Bra räddning av Asuti. Magnus Eriksson söker Niklas Bergkroth där framme. Han är först. Niklas Bergkroth kan punktera den här matchen och gör det också. Det är ett läckert loppmål från Niklas Bergkroth som gör sitt första mål för säsongen när han sätter 3-1 för Djurgården i den 81:a minuten. Matthews avslutade, en bra räddning av Asutin undan sen av Jakob Ine Larsson. Ut till hörna för Varberg. Men som sagt, Djurgården skarpar i de avgörande lägena. För Djurgården tar sin tredje raka seger i Allsvenskan efter att ha besegrat Varberg här på bortaplan med 3-1. Ja, pass. Stort grattis till första allsvenska målet. Vad var känslan när du såg bollen glida in? Väldigt skönt. Jag trodde inte att den gick in, men det var väldigt skönt på den tiden. Annars då, matchen är stort. Varför vinner Djurgården idag? Det visar moral och väldigt hårt arbete. Det var väldigt tuff match att spela, både att det blåste och att de spelar väldigt mycket långa bollar. Men jag tycker vi löser det bra och det är skönt. Din egen insats? Ja, helt okej. Jag försöker slita och jobba och försöker vinna så mycket bollar som möjligt, men jag är inte så stor växt heller, så det är, försöker kampa så mycket som möjligt, och så är det skönt att göra mål. Ja, Mange, vad vassa ni är som fortsätter att vinna. Ja, jättebra. Jag tycker att vi gör en jättebra match utifrån förutsättningarna. Vi krigar i 90 minuter och gör väldigt mycket saker bra. Vi blir en lite annorlunda matchbild vad vi kanske är vana vid, men jag tycker att vi tar kampen och allt så på ett fantastiskt bra sätt. Första kvarten, väldigt blåsten, gjorde mycket för matchbilden, men sen kändes det som att ni fick ner bollen ut med marken ju längre matchen led. Ja, absolut. Jag menar, det är extremt svårspelat. Jag tror att det är den match som har varit mest svårspelad i min karriär.
enorm blåst. Och det är ju samma för båda lagen, så att det är ju fair så, men det var svårt. Vi tar den kampen och gör det bästa av det, och som sagt, det finns stunder där vi tar ner bollen och lirar, och även fast det är svårt, men jag tycker att vi vinner på ett väldigt, väldigt bra sätt och ett nytt sätt, sett till vad vi kanske har gjort tidigare. Och väldigt kul förstås att Hampus får göra sitt första allsvenska mål. Verkligen, jag tycker att han har tagit steg, enorma steg under försäsongen. Det är en superkille att ha att göra med, och kul att få göra första målet och kröna den fina säsongsledningen som han har haft. Så att, perfekt. Och Elliot, vad ska vi säga efter segern? Fantastiskt skön seger, sköna 3 poäng i bagaget. Väldigt tufft där ute, blåser storm och kanske inte den bästa gräsplanen, men vi gnäller inte, vi klagar inte, utan vi kör på och gör det bästa vi kan utifrån förutsättningarna, och jag tycker att alla gör en fantastiskt bra kämpainsats och verkligen en laginsats. Spelmässigt då, för din egen del idag? Jo, men helt okej. Jag tar också fighten som alla andra och spelar efter förutsättningarna och ja, nej, men helt okej. När kändes det som att vi tar det här? Men det var väl när vi gjorde 3-1, tycker jag. Det är ju alltid lite oroligt att leda bara med ett mål sådär, och när Berka sätter dit 3-1 så känns det väldigt tryggt. Lite hetsigt där ute idag på planen mot domaren? Ja, han hade väl några domslut som kanske inte var 100%. Jag tycker att den tacklingen på Rasmus borde varit rött till exempel. Man måste skydda spelarna i de lägena, så att, det blir väl så då. Hur viktigt är det att klara att vinna den här typen av matcher? Såklart otroligt viktigt. Man måste ju klara av att vinna på olika sätt. Helt annan match idag gentemot förra veckan mot Norrköping där vi styr spelet. Idag får man sätta på sig blåstället och alla gör det otroligt bra. Och vilket storvuxet lag ni mötte. Ja, otroligt. Man kände sig som en pygmé. Men det är bara att byta i och köra på. Ja, vi kör en presskonferens här med Thomas Lagerlöf och Jocke Persson. Vi låter väl Thomas börja. Yes. Ja, det var en sprudlande tillställning här ute. Vi försökte väl hantera det i början, men det var bara att ta seder dit man kommer och acceptera matchbilden och kriga på och försöka få med sig ett resultat här nerifrån. Och det fick vi, men så lätt att spela fotboll var det ju definitivt inte. Allt så mycket mer att säga om den här tillställningen faktiskt. Nej, jag har inte mycket mer att fylla i. Det var väl typ 2 inlägg, så 1 gick i mål. Och sen bjöd vi på en straff och sen så lyckades vi krångla dit ett mål. Och sen, ja, med lite tur kunde vi krångla dit en till i andra halvlek och så går vi på en omställning. Så det var, vi har spelat 2 stormmatcher av 3, så att, det gäller att ha marginalerna med sig. Det tycker jag att Djurgården är snäppet smartare än vad vi är. Så därför tar de 3 poäng och vi står tomma, så det är bara att kämpa vidare. Thomas, ni bytte formation inför andra halvlek där. Kan du säga något om det? Ja, det blev ju bara den typen av fotboll. Så medvinden, känslan var att det skulle bli en del liksom hörner och frisparkar och långa bollar att hantera till andra halvlek. Och sen så kände vi att det var en del tuff spel där ute och få in ytterligare en liksom fysisk närkampsspelare. Men är det självklart att ni gjorde just det, eller vad tänker du kring det? Ja, vi hade väl liksom bestämt det innan och sen så bjöd vi onödigt in dem med att spela kort och bjöd dem på den där hörnan som tydligen var solklar hans på dessutom, om jag fattar det alla rätt. Men då fick de lite ny energi och då tvekade vi lite, men vid 2-0 där med 5 minuter kvar första halvlek så var vi helt på det klara med att vi skulle gå till fembackslinje i andra halvlek, ja. Genidrag? Nej, det vet jag inte. Det som Jocke säger, det kunde ju lika gärna studsa in någon boll där. Det var ju några hörnor och grejer så att vi gjorde det som krävdes och vi var förberedda på att det skulle se ut så här. Och vi tog oss igenom på ett bra sätt och till slut så fick vi något läge och kontra in också, så att det slog väl ut. På vilket sätt var Djurgården smartare, Jocke? De lyckades göra 3 mål. Ja, jag vet inte, det är svårt. Vad hade de 3 avslut kanske? Första går i mål och det andra är en straff vi bjuder på, sen kontrar de in 3:an och vi har inte fler målchanser, så det kan vi inte stå gnälla om heller. Så att, men att det blir 4 mål i en sån här tillställning i det här vädret. Jag tror vi kunde möta varsitt division 5-lag så hade det nog sett likadant ut ändå. Så att, vi krigar ju på så gott vi kan, men man kan inte ligga under med 2-0 på hemmaplan och skylla på marginalerna. Så någonstans är de ju smartare på det viktigaste. Det är
att komma först på bollen i boxen. Jag ser inte många andra den spelaren som är där som nickar in första baljan. Så att där måste vi ju sortera och bli bättre på det. Det var likadant mot Elfsborg. Så att det är samma melodi. Thomas, du säger att det finns inte så mycket att säga om den här matchen. Men ni har tre raka segrar nu. Så är det någon röd tråd? Jag har ju tre extremt olika matchbilder. Det är den röda tråden då. Att vi uppenbarligen kan hantera olika typer av matcher och underlag och full storm också. Då. Så det är väl den tydligaste bilden. Vi accepterade läget och ingen var för fin för att skita ner så försöka ro hem de här tre poängen även om det inte var mycket till fotboll där ute. 2003 sa ju Zoran Lukic att Djurgården ska leda serien från start till mål och gjorde de också och vann SM-guld. Dags att säga något liknande här. Ja, 27 matcher kvar va? Så, ja, sa du innan säsongen började? Alltså, ja, vi försöker jobba på och göra vårat och så får andra snacka. Vi försöker göra jobbet på plan och spelarna likaså. Den här starten ser samma fråga fast tvärtom. Ser du någon röd tråd i de här tre matcherna? Ja, jag kan ju läsa spelprogrammet och vi har lyckats med konststycket att få laget som blir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4 plus Östersund borta. Så att det ska regna in poäng här i Varberg, det är väl till att begära för mycket. Sen är det klart att vi någon gång vill träffa dagen och slå någon av de här björnarna. Än så länge har vi inte träffat den dagen. Så att det är väl bara på med blåstället och köra på. Jag kan inte jättenöjd med det här spelschemat ni har första 8 omgångarna. Känns väl kanske inte så, men jag tror inte de har tagit kulorna så här om man säger så. Jag tror mer på den italienska varianten, men vi får ju hantera det. Nu är det ju på det sättet. Och vi ska ju möta alla lagen, men få dem så, det kan aldrig ha hänt i svensk fotbollshistoria att man lottas mot de sju som blev högst i tabellen året innan. Och plus Östersund, fyra dagars resa också, så att, det gynnar inte oss. Men vårt mål är efter 30 gånger att vi har tillräckligt med poäng för kanske få ett annat spelprogram nästa år. Okej? Okay? Vad är den italienska varianten? Det är väl att bollarna studsar dit de ska. Varma och kalla bollar. Ja, är vi klara där? Låter bra det, ja. Fryser ihjäl. Tack till grabbarna så mycket. Tack.